iSensis LBP3370 är en kompakt och snabb laserskrivare som har det som krävs för dynamiska arbetsgrupper. LBP3370 klarar 26 sidor per minut med 2400x600 dpi. Ingen uppvärmningstid innebär en första utskrift på bara 6,5 sekunder. I viloläge förbrukar skrivaren bara 5 watt. Det inbyggda nätverksgränssnittet ger enkel anslutning till kontorets nätverk och med fjärranvändargränssnittet kan alla nätverksadministratörer se maskinstatus och övervaka utskriftsjobb via en webbläsare. LBP3370 stöder PCL5E och PCL6 plus UFR2, Canons eget avancerade skrivarspråk för snabbare bearbetningshastigheter. Automatisk dubbelsidig utskrift med LBP3370 minskar papperskostnaderna och dokumenten får ett proffsigt utseende. I Canons Allt-i-ett-kassett finns både toner, trumma och rengöringsenhet. Underhållet blir minimalt och skrivaren så gott som ny vid kassettbyte.